Sånn jevn så det bare 6-28 med VFT. Hvordan vil du løse det? Jeg vet ikke, vi kommer godt fra byen, men jeg vet ikke, det er jevnt at vi nå på et år. Og da er det kjempeøyla vel. Men det gjør vi da, men røkbergs. Tar vi få en chance, så kikser det. Ja, jeg synes det henger vel ut, men det mangler å lukke sørste. Hvor er skåret ditt til en ærgjørende støv nå? Jeg vet ikke, klar ikke presse, kanskje. Kanske. Det ska vara det med Vespningen. Det är den jag säljde att spela med Vespningen. Ja, det är nog så tatt på. Och det är gott att vinna med dem. Men jag vill inte ta press eller gott. Är det så extra kjält att hämta att du är där med dig i VF? Ja, och det är vi lite inte väl för i kapitlet. Så inte gott. Det börjar inte väl, men nu har Lukas kommit för dig. Har det bättre att du kunde göra en underfärdande steg? Ja, det är allt ju. Vi där finns ju spelare mer in the distance och så, in the winning och så.